Det här är paradrätten med Kristoffer Triumf. När jag var gäst i Värvet, då började vi med en andningsövning. Mm. Men vi jobbar inte så riktigt här i paradrätten. Nej. Vi ger gästerna kaffe och energidryck. Försöker trissa upp stämningen. Men jag har märkt mig själv sen du kom in i lägenheten att jag försöker möta dig med den energi jag tänker att du gillar. Men, lite lugnare energi. Folk tror att jag är en lugn person. Ja, och det gillar du inte. Du vill vara sedd som en spelvink, en Dan Ekborg som... Vi har ju liksom haft barn hemma. Mm. Jag och min fru. Mm. Varsitt. Och det har alltid varit jag som har haft mest spring i benen av oss fyra. Även fast de har varit fyra eller fem ja. Eller sex år gamla. Men energin du utstrålar, alltså du har ju en pigghet i så här, att du det känns inte som att man tappar dig i så här fokus. Nej. Men du har ett lugn ändå. Som ett lejon. Som ett riktigt sexigt lejon. Vet du vem det där är? Alltså jag tror att Berätta. Det där är hela anledningen till att du ville komma hit. Hej Kristoffer Triumf. Fint att vi bara sprang in i varandra häromdagen och gjorde en sån här grej som jag har gjort kanske en gång innan. Det är att man ser en person, man vet vem det är, men jag är väldigt medveten om att vi aldrig har träffats. Och båda två gör så här, är det inte Kristoffer Triumf? Är det inte Kalle Möller? Så kändishälsning. Ja, fast inte en nick, utan stanna upp, prata. Vad kul att få träffa dig. Du har kontor här, du träffade Sofia häromdagen, och så vidare och så vidare. Det var fint. Vad fick du för aura av Kristoffer Triumf? Du har en grov mancold just nu, så ni ska bara veta vad Kalle går igenom där borta i knullfotöljen. Du, jag upplevde inte det, men jag upplever det nu för att du är, alltså som att du har gått tar vagdvalium. Så det, jag upplever det inte alls då, och jag upplever faktiskt inte från Kristoffer Triumf, men på dig är det mycket tydligt att du är livrädd. Alltså riktig psykopat som ändrar personlighet. Nej, men kan det vara för att du ville göra en andningsövning med mig i Värvet? Att jag bara, åh jävlar, han hatar nu att jag kommer in inspringandes. Men det var också, vet du, jag tror att jag ville få dig att tänka att så här, det här är någonting som jag gör. Varken skett förr eller senare att jag har gjort det. Är det enda gången? Ja. Plocka ner dampbarnet lite inför intervjun. Yep. Du har fått jättemycket beröm för den intervjun. Och den credden vill jag ge till dig. Tack, det var härligt att möta dig. Mm. Detsamma. Vad är din paradrätt då? Min paradrätt idag har jag oförblommerat stulit av min gamla poddkollega Siri Barje Siltallrik. Jag har fått stående ovationer. Men alltså, är du säker på det verkligen? Över hela världen. Över hela? Ja. Alltså det här är ju en liten smörtacka av guld. Ska det här brynas mot någon förmodan? Det ska det. Och fy fan vad gott. Mm. Du är lite av en sökare. Mm. Ja, du blir glad. Mm. Ja. Ja. När ni kommer in på sökandet, då känner jag direkt, jag tror att du och jag, Kristoffer Triumf, har mycket att dela med varann. Ja, det tror jag med. Alltså mycket, för det är väl ungefär vad mitt liv går ut på. Jag vill inte komma fram, men jag vill heller aldrig stanna upp innan den dagen det är dags för mig att gå hädan. Förstår du? Vi kan hädan om det andra. Du vet vad jag älskar att skryta med? Nej, säg. Att jag är släkt med Martin Luther. Tesen är Martin, den Martin Luther. Jajamensan, inte Martin Luther King. Nej, precis. Och vilket år var det han spikar upp teserna nu igen? Var det 1480? Det var det inte. Det var 1248. Martin Luther är exakt ett halvt millennium äldre än jag. Han var alltså född 1483. Och om jag tänker då att jag själv i millennieskiftet var på väg in, jag levde mitt 17 år, så måste det ha varit efter 1500. För han kan ju inte ha varit 17 år när han spikade upp. Nej. Så vi skulle väl kunna räkna att det var första decenniet på 1500-talet. Det är väl rimligt. Cecilia Dyringer, jag vet att du tittar, skriv en kommentar. Mm. Du har ju ett eget frågebatteri när du gör dina intervjuer. Ja, det har inte du. Nej. Det är slut nu. Jag tänker... Det var en spaning om att vi var lite halvlika, jag och Kalle, och sen var jag över. Ja, nej, men jag har ju så här, jag har ju rubriker som jag tar med mig in i samtalet. Men jag vill också se vad som händer. Jag är inte orolig. Nej, det är väl lite kul att kasta sig ut ibland. Koka potatis du. Bra att du pekar med hela handen, alltså äntligen. Vad ska Kalle göra? Är han upptagen med sin grej eller? Nej, alltså du får prata med Kalle så mycket du vill. Jag vet att du har en liksom... Du är intresserad av den jäveln. Ja. Grabbarnas möte. Jag tycker ju att det är någonting med... Vad jag upplever som unga personer då som liksom inte har stelnat. Det har ju i och för sig... Men jag är livrädd för att stelna. Ja, men jag tycker ni känns båda väldigt rörliga, ni två. Men liksom... Men Kalle känns extra rörlig. Kanske, ja. För att han är en vagabond och nyligen upptäckt i
tarons värld, en eremit. Född i eremitens kort. Mm. Det är jättevarmt, det är jättefarligt. Ja. De reglerar inte temperaturen här i Gamla stans kvarter. Nej, nej. Det finns ju råttor stora som hästar här ju. Mm. Ja. Som sprider pesten i Gamla stans kvarter. Om du ska göra en auraläsning, som jag inte vet om det heter, men det är att du känner att Kalle är ännu mer rörlig än mig. Mm. Och vad menar du med rörlig? Jag är livrädd för stelna, liksom. Att man så här, att det visar sig att man tycker det är ändå bäst om att vara hemma i soffan. Så. Jag lyssnade på en podcast om att hitta sitt life purpose, och så var det någon sån amerikansk forskare typ som hade skrivit en bok om det här. Och han sa så här, ja men efter 50, alltså då kan man inte göra det. Alltså det går inte att hitta sitt life purpose efter 50. Då. Och jag är ju 50. I år? Ja, grattis! Just det, 2024. För 6 veckor sedan. Och grattis i efterskott. Tack så mycket, 1 mars. Backar han upp det med forskning också, då? Att man inte kan hitta sitt life purpose? Nej, det tror jag inte. Men han menade väl liksom att då folk är liksom klara med, vad de, med sina åsikter och sådär. Jag tänker att jag ska visa dig även. Jag ska byta åsikter väldigt mycket i år. Ja, riktigt så här kappvändare typ. Kan man nice ibland. Och sen pratade jag käkade lunch med Stina Dabrowski idag. Så ja, du sa det off-cam, men vi kan avslöja exklusivt här i paradet. Japp, japp. Nej, men, en intervju-legend i svensk media får man säga. Just det kanske finns unga tittare, nytillkomna tittare. De är lagom unga skulle jag säga. Ja, som inte vet vem hon är. Då pratade hon om någon terapeut som hon hade varit på salonger hos på typ 80-talet. Och då visade det sig att enligt Carl Jung då, nu kokar det bara helvete här. Och helvete, den här aggressiva spisen från 1650. Hon menade då den här damen, gud vad det här går bra för mig att berätta. Du, jag tror det räcker så här. Vi behöver liksom inte göra så mycket vis. Det blir vulgärt. Ja, den där ska finhackas. Liksom. Det var det jag trodde. Riktigt fin. Det var det jag trodde. När man då står inför ett skifte i sitt liv, eller ett dilemma. Och jag står ju då inför ett skifte eftersom man... När det finns liksom 3 faser i livet, enligt Carl Jung. Mm. Först så är det liksom den bla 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 fasen när man är liksom bara samlar in, tjänar pengar och ska upp och sådär. Ja. Och sen så kommer man till någon slags reflektionsfas. Mm. Men då tänker jag i alla fall att man... Man kan ju liksom fortsätta att utvecklas även om man har liksom förstått att det kanske inte blir så mycket mer. Verkligen. Och det är det jag menar med att man inte ska stelna då. 20 jättebra minuter senare. Nej. Ja. Och när jag har läst så här kurser, vet du, man läste några kurser på högskolan innan man började plugga på riktigt. Mm. Och så var det alltid någon så här äldre kvinna där. Ja. Så bara, jag heter Smulan, jag är 72. Ja. Då blev jag varm och bara Smulan. Ja. Han hette inte Smulan, men typ ett sånt där smeknamn som sådana kvinnor har. Ja. Och jag älskar ju det. Jag vet inte om det är exakt det du menar. Jo. Men hon sitter där och förkovrar sig i kursen religion, makt och sexualitet ur ett genusperspektiv. Perfekt. Det är jättekul att diskutera med Smulan och med någon jävla pojkspoling som är så här 20. Jag har en bekant som Johan Schalin heter han. Han gick Konstfack vid typ 50. Men jag älskar. Ja, och det är... Ja, men sånt tycker man ju om. Ja. Och Kalle är verkligen inte en stelnad man. Nej, men det känner man ju. Den här resan har ju bara börjat. Ja. Alltså jag hör bara att jag är en late bloomer. Eller vad är det betyder? Vad menar? Alltså... Det är vi båda. Ja, men är det du menar? Alltså att man är sen bara. Sen utvecklingen. Nej, för du aktivt söker ju efter att inte stelna. Fast det... Att vara en late bloomer kanske hjälper till på traven, för då har du inte nått upp. Men allt. Late bloomer, det hade ju varit ifall man var Susan Boyle eller vad hon heter. Var hon gammal också eller var hon bara alldeles? Bara ful enligt... Jag tror bara var britt om men hon var typ så här 46, men hon sjöng ju fantastiskt trots sitt utseende då. I dreamed a dream in time gone by. Om Susan Boyle nu jobbade på kakfabriken fram tills hon sökte Idol vid 46 års ålder. Där är väl en late bloomer. Om man kollar på Bonde söker fru och den... Personlighetstypen, den äldre oskulden, är bonden. Han har aldrig kysst, han har aldrig kramat någon. Helt plötsligt kommer det 5 kvinnor till gården. Mm. Med byster och olika lockar i håret. Ja. Det är också en late bloomer. Okej. Okay. Ja. Kanske. Jag har aldrig sett det där, men jag förstår underbart det program ändå, tror jag. Underbart program. Mm. Du och jag, Kalle, vi är inte Susan Boyle. Vi testar ju oss fram. Och vi har ju redan sökt Idol, så att säga. Det är bara det att man söker ett nytt Idol nästa år. Eller söker till Lillevalks 15 år senare.
för att inkludera folk lite. Alltså jag minns ju dig från min karriär. Alltså för du och jag har väl samma bakgrund. Vi har väl hållit på med liksom, du har hållit på med tv-produktion och du har skrivit och du har gjort manus och du har regisserat och du har varit på reklambolag. Ja, regisserat har jag. Nej, men långt innan du började bli känd som en poddare och ja, men jag har offentlig och så. Men du har ju hållit på i den här branschen, ja, men du har exakt. Varit osynlig. Ja, precis. Och du har en ganska gedigen karriär. Ja. Ja, men du har inte hållit på och jönsat dig framför en kamera eller på någon, framför en mikrofon som vissa andra. Nej, fast man, fast man var sugen. Ja, det var ju aldrig jag. Jag erkände direkt att jag ville stå framför kameran och micken. Det var mycket lättare då. Han leker lite djävulens advokat här och låtsas inte förstå vad du menar. Jag tror precis du förstår vad Kristoffer Triumf menar, Kalle. Det kanske kan vara en komplimang också. Den gången han är på väg att stela, då kanske han är så här, skaffa fru och barn. Och typ göra en jättestor omvändning där. Skulle du kunna göra det? Skaffa fru och barn? Ja. Nej. Jag måste nog tänka efter lite bara. För det är klart att lusten har funnits och finns. Men... Alltså lusten har en flickvän. Pratar du om? Jag är så heteronormativ. Så förra veckan. Det har funnits hela mitt liv. Och finns, men jag tror att jag vet precis vad kostnaden för det skulle vara. Och det skulle inte ju... funka varken i längden eller på korten. Eller på kuken. Så, inte för att jag inte håller med dig, utan för att jag är lite tveksam på huruvida det ska värderas överhuvudtaget att... Inte att stena. Ja. Alltså, är det inte fint också? För vissa personer är det väl fantastiskt fint att känna... Äntligen har jag hittat hem. Ja, just det. Eller vet jag vad jag tycker. Eller, alltså, och jag menar inte att jag är sån. Jag tror inte du är sån. Och jag tror inte Sofia är faktiskt heller så mycket sån. Men det finns ju många sådana. De kan ju vara fantastiska också. Alltså, det handlar inte om att man måste uppåt i någon karriär. Eller att man ens måste liksom... Man kan fortfarande bo i ett hus och ha en bil och en Volvo. 100%. Eller en bil och Volvo. Jag tror att det handlar... Jag tror till och med att man kanske kan äta samma frukost varje dag i 365 dagar i sträck. Men utan att stelna. Ja, och att det handlar om att man lite grann hur man förhåller sig till sin frukost. Min pappa stelnar inte. Han brukar säga så här, man ska aldrig gå samma väg två gånger. Som han går på en promenad. Exakt. Och av princip han bara, jag kommer inte gå samma väg. Vad heter han? Han heter Per Dahlén. Uff, jag med. Alltså jag heter också Per. Ja. Vad betyder Per? Nej, men Per är väl ett sammandrag. Petrus. Av Peter som kommer från Petrus som betyder sten då. Eller det har ett ursprung ur sten. Så nej. Sten och Per är väl samma namn. Inte min pappa Per faktiskt. Pierre. Pierre på franska. Min pappa är nog mycket mer att inte gå på samma stigar än vad jag är. Du gillar samma stig. Alltså. Den funkade igår. Jag gillar samma mat på restaurang och så. Sen har jag börjat öppna upp mig mer och så. Men... vet du, du kanske skulle älska min pappa Ronny tror jag. För han kan ju åka till London med sin fru. Ronny. Ronny. Ja, Ronny. Förlåt. Oh, Ronny. Viktigt. Verkligen IE. Ronny kan åka till London med sin hustru Carola och käka på samma italienska restaurang sex kvällar i rad och beställa samma mat. Och gud, vad imponerande. Det var så gott. Har han stelnat? Ja, kanske i viss mån. Kanske. Ah, nej. Nej, men jag fattar. Vet du vad? Vi köpte en båt tillsammans. Då stelnar man inte. Nej, det, för det har man inte råd med. Nej. Vad gör du aktivt då? För att inte stanna själv. Vad är du sugen på? Bra, äntligen någon som har jobbat som inslagsproducent i 20 plus år. Mm. Vad du gör aktivt alltså? För det tycker jag är jätte... Det vill jag lära mig. Ja, men det här är egentligen bara... Det här förstod jag ganska snabbt tror jag när jag höll på och samtalade med en person varje vecka. Som du ju också gör just nu då eftersom du är i säsong så att säga. Ja, inte en terapeut då så jag tänkte... Nej, utan att man så här, man fästar någonting på band och så ska folk lyssna på det. Ja, en intervjuprodukt av slag. Ja, exakt. De frågorna blir ju jättemycket färgade av det jag håller på och tänker på just nu. Ifall du, och jag är inne på mycket avslappningsövningar. Ja, men då kanske jag gör det med dig till exempel. Och det tycker jag blir levande och bra. Ja. Och så måste det nog vara om man håller på med något sånt här. Och då märkte jag ganska snabbt att om inte jag utsätter mig för liksom, konst, film, tv, terapi, liksom, samtal... Ja, då blir de ganska lika från vecka till vecka liksom. Och det är pisstråkigt för folk att lyssna på om jag gör avslappningsövning med Bodil Jönsson en vecka efter att ditt avsnitt har kommit ut så att säga. Ja. Så att, men det där är ju såklart svårt att känna att man växer varenda dag kanske.
Men det går också att liksom bara försöka... Ja, men jag tror att det bara handlar om att reflektera och att försöka liksom känna sig själv och att landa i sin kropp. Och lite men utsätta sig lite också då. Ja, om nu exakt. Konst är att utsätta sig, men det ja. Kan det ju vara. Ja, men exakt. Får jag lägga in en liten egen reflektion? Ja. Att du säger att du är en sökare. Jag tycker... Du som sa, men jag... Ja, men du höll med ändå. Ja. Kul att jag bara jobbar på agenda ja. I plötsligt. Mm. Nej, men att för mig inte att vara en sökare... Det behöver inte gå hand i hand med att inte vilja stelna. Jag tycker de två är ganska separata egentligen. Tycker du? Ja. För jag tror man kan jobba med att inte stelna utan att vara en sökare. Mm. Och man kan vara en sökare utan att inte vilja stelna. Jaha. Jag tror inte de riktigt har med samma sak att göra, tror du? Men vad är att vara en sökare då? Nej, men det är nog att försöka hitta en trygghet. Mm-hmm. Ser jag det som kanske? Jag tror, för min del så tror jag inte att det handlar om trygghet. Jag tror snarare tvärtom. Jag tror jag snarare vill ha äventyr än trygghet. Jag skulle säga att från mitt perspektiv är det precis det som Kristoffer säger. Men, alltså, det har ingenting om trygghet att göra. Det är därför jag är nyfiken. För jag tror att är man intresserad av att lära sig saker och vill bli utforska livet till max, då måste man... gå över två stora hinder i vårt samhälle. Och det ena är tillfredsställelsesamhället. Där vi hela tiden ska bli underhållna. Våga ha tråkigt. Våga må dåligt. Ja. För att annars kommer man ingen vart. Om man alltid går in och scrollar på TikTok eller Instagram så fort man... Alltså aldrig... Alltså det här med stanna upp låter så pretentiöst. För att det låter så motsägelsefullt. För ska man vidare kan man inte stanna upp. Må dåligt. Och för mig är det väldigt konkret. Alltså så här... Men spring Göteborgsvarvet, till exempel. Ja. Det var bara ett dåligt exempel. För jo, men det är ett bra exempel för mig, för att jag gör inte sånt. Nej. Men göra saker så här... Och man har inte lust till allt, så man ska ju också tänka efter vad är kul för en själv. Men jättemycket som kan vara kul i fantasin är kanske inte lika kul i praktiken. Och jag tycker ofta jag får höra av en viss typ av människor att så här, du är världsfrånvänd och du lever inte i verkligheten och så. Och då har jag... försöka tänka nu för tiden att ja, men det är för att du till viss del har rätt att jag är okunnig, men till viss del har den personen en helt annat perspektiv än jag, för de söker trygghet. Så de kan inte föreställa sig, jag söker liksom inte trygghet, kanske för att jag har den basala tryggheten, det är jag ju medveten om, alltså grundtryggheten, ja, och ekonomiskt, och det finns ju jättemånga människor som absolut inte har det, som kan hålla på och diskutera på den här nivån. Men jag tycker ändå att jag är mer intresserad av att lära mig saker än att... Men det är spännande. Var trygg liksom. Det kanske är min fördom är när någon säger att den är en sökare. Så men... tänker jag, den har ingen, den söker en trygghet, den har ett hål i bröstet. Den kan inte stanna upp, för den måste bara sökas trygghet. Men ni menar alltså att det är att söka äventyr? Jo, det finns olika typer av sökare såklart. Alla sökare är inte samma. Hålet i bröstet tror jag nog att man kan... Precis som Kalle säger, så här, allt som distraherar oss från det vi, att verkligen känna någonting, det har gått väldigt bra. Liksom Netflix till exempel. Superbra distraktion. Att ha tråkigt och att vara i sitt eget sällskap tror jag jättemycket. Och det försöker jag aktivt att vara. Men det är svårt. Om man har varit en sån som distraherar sig från det man stiger upp på morgonen till så att man går och lägger sig. Det är svårt att hitta det här aom-grejen. Liksom. Att palla med och lyssna på Kristoffer Triumfs tankar hela dagarna. För det är mycket chatta där inne, va? Nu börjar den ta sig an en kolaton här, både i färg och doft. Ja, men då tycker jag vi kan... Då kan du verkligen stänga av. Ja, du har festat lite mycket, knarkat lite mycket. Och ja. Det kan du se tillbaka på vara så här. Liten form av självmedicinering. Ja, men det där är ett sånt uttryck som jag hör hela tiden. Som jag egentligen kanske inte riktigt förstår vad det betyder. Men visst, att det är ju gissningsvis att få tyst. Eller liksom att det ska bli lite mer harmoni eller så. Är det inte liknande som det man gör när man öppnar TikTok då, eller Netflix? Jo, att tysta saker och stimulera sig med saker som inte gör att man sitter distrahera på en... Distrahera sig, tror jag. Distrahera. Mm. Mycket distraktion. Ja. Fredrik Eklund har släppt 3 avsnitt av en podd på Spotify. Ja, just det. Som var ganska spännande. Han sa så här, de bästa människorna, han själv då inräknad, är så här före detta
alkoholister eller narkomaner. Mm. Han bara, för de bästa människorna måste ha varit nere i det mörkaste helvetet. Mm. Och sen tagit sig ur det. Och då är det en annan form av typ av människa. Mm. Så det var lite spännande tanke typ. Ja. Är det väldigt generaliserande? Ja, det låter ju ganska elitistiskt på ett sätt väl. Ibland räcker det kanske att någon säger något med självsäkerhet på en amerikansk accent för att jag bara, ah, nej men jag fattar. Jag får känslan bara när du pratar som har upplevt såna grejer som jag har aldrig vågat knarka eller jag är så rädd för alkohol och sånt. Mm, det är väl... Nu har blivit full x antal gånger i den här serien. Det kan... Ja, du har det. Ja. Ja. Mm. Men ändå rädd liksom. Jag tycker om det sättet du pratar om din egen resa och då kanske jag är fördomsfull som kopplar samman det med då den problematiken som du har haft jo, i perioder fast, i livet. Ja, precis. Men jag tror många kan relatera till det. Att jag är en sån liksom, som är törstig på fest. Liksom. Att en sån som dricker, en av dem som dricker snabbast. Liksom. Ja. Oftast den som dricker snabbast. Eller jag har haft lätt för att ta nyktra perioder eller vara nykter i 13 år. Liksom. Och då har jag tyckt att eftersom jag har så lätt att vara nykter, då är inte jag, då har jag liksom, då är inte jag alkis. Mm. Och det kan jag väl på sätt och vis fortfarande. Så här, alltså en kompis med mig, Johan Kroneman, han beskriver liksom om hur när han tar återfall så är det så här, gå till Systembolaget på Maria Torget och liksom köpa en 75 vodka och ställa sig klockan 10 på förmiddagen och halsa den. Oj. I vardagsrummet. Så har ju inte jag haft det. Jag har aldrig ens varit i närheten av det. Jag har ju mer varit så här, ja men vi kanske ska ta en öl till hörni. Så har jag. Aha. Ja. Och det låter ju väldigt oskyldigt. Ja, men jag tycker ju någonstans också att det är lite oskyldigt. Så att jag har haft, det är det. Jag har liksom, det är därför jag tycker att det är lite krångligt att prata om alkohol. Men om jag nu kände så här, ja men jag är verkligen alkis. Ja, men då kan jag komma till paradrätten och berätta om att jag är alkis. För det är lättare. Ja, men jag tycker inte att jag är alkis. Nej. Nej. Och det är bra att du säger det då. Ja. Nej, men jag kanske har målat in mig i ett hörn. Jag tänkte nog att, Kristoffer kanske är på den här resan när du söker och du testar olika meditationsformer och human design. Human design. Mm. Det kanske hänger ihop med att han har druckit mycket i perioder och knarkat mycket och då kanske jag kommer med en så här en kyrklig fördom från sidan och bara det är därför han nu måste söka en personlig utveckling. Nej, men du har nog rätt i att det på något sätt säkert hänger ihop liksom, men jag är inte så klok att jag kan ha det helikopterperspektivet med mitt eget liv. Nej. Men det är nog därför jag frågar om det bara för att undersöka det lite typ. Ja, nej men det är en rimlig tanke kär du. Åh fy fan, vilket perfekt ägg det här var. Ja, det var allt för mig. Tackar, tackar. Jag känner att du håller på att mala ner mig nu. Det känns som att jag har pratat så länge i timmar här. Så, tror du inte jag kände så när jag var med i Värvet eller? Ja, jag förstår. Jag kan ju inte ens lyssna på det nu för att jag skäms. Det är för så här, inte ska väl jag känslor. Mm. Inte ska väl jag prata så här länge om mig själv. Vad tyckte din partner om det hela? Jag fick jättefina ord från Lin. Som gav mig en massa komplimanger och tyckte det var fint att jag visade en sida som jag kanske visar sådana jag känner men inte offentligt. Nej. Alltså det är beundransvärt. Jag som tycker att jag lärt känna Sofia lite under de här åren. Att lyckas plocka fram det. Ja. Kalle Böller sitter där borta. Ja. Han sitter och snorar nu för att han säger sig att jag är en sån missbrukspersonlighet så jag vågar inte ta så mycket nässpray. Har du varit rädd för att du har en missbrukspersonlighet? Alltså har du sagt det om dig själv genom livet? Ja, men jag har nog det. Men det, när jag tänker efter så det enda jag på riktigt har varit beroende av eller det är två grejer kanske. Det är nog koffein och nikotin. Och nikotinet var inte så konstigt för jag började med det så himla tidigt i livet. I form av snus? Ja, det började med cigg tyvärr i Strängnäs på det glada 80-talet. Men tänk ändå att jag blev så här lång och så. Alltså för jag började ju långt. Jag började ju innan puberteten. Oj, så du var ett barn som rökte? Yep. Och sen blev du lång och rökte? Ja. Och bara fick massa tjejer? Nej, jag fick aldrig några tjejer. Ska jag finacka? Ja. Men får jag bara fråga dig, Kalle, det här att du blir lite rädd för nässpray? För du är så här,
en spruta av återvinning komp och sen ligger man på plattan med heroin i armväcket. Det är så du tänker. Överhuvudtaget att få in saker i kroppen som jag inte riktigt vet vad det är obehagligt. Och sen har jag uppfostrat med att man inte ska hålla på med massa medicament i onödigt, att kroppen kan bäst själv. Det finns en anledning till varför man har feber, det finns en anledning till varför man är förkyld och sådär. Det andra är att jag är en person som inte nöjer mig med någon form av medioker liksom tillstånd i något sammanhang. När jag sa tidigare att jag tror att det är viktigt att lära sig att tråkigt och att gå mot hinder och så vidare och ha det jobbigt, då talar jag ju mest till mig själv, för att jag söker ju hela tiden en kick. Hela tiden en kvalitet, hela tiden en upplevelse, hela tiden. Och det gör ju mig sjuk. Så det enda, alltså att acceptera att, jag menar bara, springer jag runt med massa nässprayer och alvedoner och hela tiden, då skulle jag ju kunna glömma att jag var sjuk och bara skita i det. Alltså det... Ja. Det och det gör på något sätt emot. Du är som att nu har kroppen eller Gud, fader eller något utanför mitt medvetande sagt: stanna upp. Så att jag är kanske inte är rädd bara. Jag är mer så här: nej, jag tycker fan att det är respekt mot det som drabbar en. Och jag tycker du är duktig på så här självdisciplin. Och jag undrar, Kalle, han kan gå hungrig en timme ibland. Och jag bara... Jag är rädd för att vara hungrig. Jag måste tillfredsställa hela tiden. Ja, men Kalle bara njuter. Vi ska ju äta om en timme. Det är bra att träna på. Jag vet, men jag har ju en sjukdom. All by myself playing on repeat. I put on my high heels and I let it bleed. I pour some wine in my favorite cup. I don't have to care if I get too drunk. Ugly dancing across the room. I put on my PJs and I'm feeling cute. I hate all my exes and all of my friends. I don't have to care 'cause I'm having a PMS party. Nobody's invited. I wanna be lonely and do whatever I want. Scream, cry, everything. För triumfparadrätt. Vad kallas det nu igen? Sill-tallrik. Med brynt smör. Med brynt smör. Det var underbart. Mm. Det ser otroligt gott ut. Ska man få med sig allting i första tuggan nu? Ja, det tycker jag. Du gillar att ställa dumma frågor som är självklara svar. Doften av brynt smör. Skål. Gick det här? Det är så mycket smör. Det är så gott. Funkar det? Jättebra, funkar det jättebra. Vad kul. Gud, vad, alltså en mild matchesill. Den är så mild. Så den... den är så mild så att... ja, men den är jättesnäll. Den här matchesillen, den har inte stelnat. Det känner man. Den är ständigt sökande efter nästa sekt. Och det är solhälsningar och silldesign, va? Men solhälsningen på själva silltallrikan i form av de här gula äggulorna som är så gula. Alltså. De är så gula. Vi måste sluta citera Marianne Mörk i paradrätten, säsong 4. Som är så mild så den bara lägger sig som ett dymtäck i gommen. Det måste jag säga om dig, Kristoffer. Att i Värvet-intervjun när du vägde in en personlig reflektion och tog in dig själv i samtalet. Så som jag tycker man ska göra som intervjuare. Och det görs inte mycket i gammal tv och sånt. Det är därför jag gillar med det här nya. Då kunde du säga så här: men jag är en sån här. Sen sa du så här: nej, nu måste jag rätta. Jag ska inte prata illa om mig själv. Jag är inte... Och då, du var verkligen så här ordens kraft. Ja. Så du talar inte ner dig själv längre i livet. Nej, jag gör ju det, fast sen så rättar jag mig då. Alltså det... Och vad händer då? Jo, men jag tänker mig att det här är typ någon så här Instagram wisdom. Så att det är liksom inte... Älskar Instagram wisdom. Ja, nej, men det är jag lär mig typ så mycket bra. Tack så hemskt mycket. Jo, men det var någon som sa så här, liksom hjärnan fattar inte skillnaden. Mellan om du pratar illa om dig själv liksom, alltså på skoj eller inte. Nej, men exakt. Och att det bara är jargong så här. Hjärnan kan inte ironi liksom. Nej, typ ja. Så att ditt liksom självhat får sig, eller liksom, ja, det växer. Du bekräftar att du, bara en... ja. Jag är en oekonomisk person, tror jag sa till dig. Och sen så sa jag så här: nej, vänta nu ska jag bara rätta mig. Jag har haft lite problem med att ha överblick över min ekonomi. Så, historiskt. Det är jättespännande sätt att prata. Ett bra exempel från närtiden är ju nu när vi plejtade oss, för Dahlén sa: jag kan ju inte matte. Så det är väl ett sånt exempel. Exakt. Det är 100% självuppfyllande profetia. För jag kunde matte fram till gymnasiet när jag började säga så här: jag kan inte matte. Sen blev det ju svårare också, men...
Jag kan inte, men jag kan faktiskt inte matte. Nej, men jag menar bara, det går ju... Jag tror att om man vill söka lycka som sinnesro så måste man försöka hitta en balans mot den där instinkten att hela tiden söka kickar. Ja, för vi har också råd att få alla kickar vi vill ha. Ja. Det är därför vi mår så dåligt och måste åka på självhjälpsretreat och vara tysta med Claes Eriksson och Bianca Ingrosso. Och de... Just med dem också. Vi måste åka med dem. Nej, men det är nästa de som skriver på sina stories. Är det nästa docusåpa efter Över Atlanten? Silent Retreat? Ja, bjud inte in mig för jag kan inte hålla käften. Och det kan nog inte du heller. Om du väl ansöker dig. Och det är därför jag gillar dig så jävla mycket. Skål på er. Och du kan nog inte hålla käften heller, du bästa. Jag försöker måla av ditt ansikte för du är en guldpojke. Nej, men gud vad fint, vad duktig du är. Du är så jävla grym alltså. Fantastico. Har ni sett? Oj, vad fan vad likt och fint det var. Gud, visst är han nyfiken ut och sen kikar upp som en surikat ifrån jordhålet. På Afrikas surikat. Nyfiken i strut. Lilla Kristoffer Triumf tittar ut. Det finaste porträtt jag har fått någonsin. Vi ser fram emot att följa din resa. Alltså din sökande resa. Tack så mycket. Ni ser mig i premiärsäsongen av Silent Retreat på Kanal 5 i höst. Kalle Möller, Sveta Lén, Claes Eriksson, Särkik. Tack för att ni har kollat. Och vi sjunger dagens melodi. Every night in my dreams. Är det Titanic? Lite förkyld. Grattis Titanic, 112 år idag. Grattis, fan. För det är inte strömmen. Makaber. Hejdå. Hejdå. Tack. Jag tror till och med att man kanske kan äta samma frukost varje dag i 365 dagar i sträck.